Komikern Dick Gregory är död. Den kända skådespelaren avled på lördagen i Washington. Det meddelar hans familj på sociala medier. I ett meddelande på Instagram tackar de anhöriga för stöd samtidigt som de ber om att bli lämnade i fred med sin sorg. Gregory blev enligt Hollywood Reporter en av de första afroamerikanska komikerna att uppträda regelbundet inför en vit publik. Han var också en dedikerad civilrättsaktivist som ofta talade om rasism och segregation. På 60-talet var Gregory en framträdande person inom medborgarrättsrörelsen i USA. Nu sörjs komikerna av kända vänner och kollegor i Hollywood. Bland annat skriver artisten John Legend om dödsbeskedet på sin Twitter.